Jag heter Alejandro. Jag är 21 år gammal. Jag har bott i Sverige här i 6 år, under vilka jag har pluggat och jobbat. Jag sitter tyvärr i förvar och jag ska utvisas till Venezuela om 7 timmar. Mina föräldrar jobbade sedan de kom hit. Jag började plugga, vi satt igång. Efter 4 år så hade då till exempel min mor fastanställning. Migrationsverket hade meddelat att ifall de avslår ansökan om asyl så kan hon ansöka om arbetstillstånd och så kan familjen stanna. Till slut så ansökte vi genom min mor. Det var hon som ansökte. Jag var vid tillfället 20 år när jag tog studenten. Men enligt lagen så ska jag ha en egen ansökan. Vi tänkte okej, men det här är inte rimligt. Det här är inte rimligt på något sätt. Att jag har precis tagit studenten. Jag har pluggat. Det har varit min främsta sysselsättning. Och sen så måste jag ha en fast anställning bara. Så i sådana fall så det de tänker är att man ska inte ha pluggat, man ska ha jobbat. Så alltså, vad händer med rätt till utbildning? Jag måste göra någonting. Så jag gick ut och sökte jobb. Testade på många ställen. Till slut jag fick en fast anställning. Så jag fyllde också alla villkor då tänkte jag okej, inga problem. Jag ansöker själv. Jag har en fast anställning, inga problem. Jag skickar in ansökan. Det som händer 1 månad efter är att min familj får det beviljat och jag får avslag. För det finns ett krav om att man ska ha jobbat minst 4 månader hos sin arbetsgivare för att det ska beviljas. Jag hade hunnit jobba 1 månad. Jag har suttit i förvar i ungefär 1 månad och 2 veckor. Jag fick en kallelse till Migrationsverket och jag skulle få beslut på en verkställighetshinder som jag hade lämnat in. Så jag skulle få ett skriftligt beslut. Och samtidigt jag ville som sagt förmedla för dem vad mina omständigheter var och hur vi kunde göra. Det som jag försökte framställa för Migrationsverket då var att det rimliga är att jag vill samarbeta. Jag vill inte bryta mot lagen eller göra någonting som inte jag ska göra. Så det rimliga är att vi försöker göra det här på ett smidigt sätt så det blir bra för alla. Och så pratade vi kanske i en halvtimme. Sen därefter så tog de ut ett papper och sa till mig: nej men vi har tagit ett beslut om att du ska tas i förvar. Och så kommer in 2 poliser, griper mig. Och så plötsligt slutar jag se min familj tills jag får tag i en dator och kan ringa min mamma. Är det då för att de tror att du ska gömma dig, fly? De som de sätter i förvar, de måste ha grunder till det. En av de grunder är att de kanske misstänker att den här personen ska hålla sig undan. I mitt beslut personligen så stod det okej, de misstänker att jag vill hålla mig undan. Nu har vi snackat med gamla familjevänner som kan än så länge ta emot mig. Jag känner inte bra de här personerna. Så man får klara sig för dagen. Man får ta det dag efter dag. Alltså hade min familj varit där, då hade det varit okej. Jag har någonting, jag har en bas att bygga upp på. Jag sätter mig också på deras skor. Alltså hur hemskt har det inte varit att bara se till exempel din son försvinna ur ditt liv och inte veta när du kommer se honom igen. Alltså det skär mig på riktigt. Till exempel jag pratade med min far häromdagen och han sa så här till mig. Han började bara gråta och sa till mig, det var ett helt vanligt samtal. Det var inte ens igår, det var inte ens för 2 dagar sedan. Det var för en vecka sedan. Vi pratade och han sa så här: jag hoppas att det var jag som hade skickats tillbaka, inte du. Det är du som har en framtid framför dig. Det är du som ska få leva det här. Det är du som ska få stanna. Så hade jag kunnat ta din plats och åka tillbaka, hade jag har inte tänkt på det. Det får också en att fatta hur de mår också. Också för det är svårt. Jag vet att jag kan klara mig. Hur den går. Jag kommer klara mig. Men man kan inte veta hur det kommer gå för någon annan. Så om det hade hänt någonting
För om det hade hänt något med min syster eller min mamma eller min pappa och jag kan inte se dem igen. Det är en fruktansvärd känsla. Så jag hade absolut gjort samma sak för dem. Men att de inte kan göra någonting åt det är tufft. Hej, hur mår du? Hej, det är bra än så länge. Det rullar på. Var sitter du någonstans nu? I rummet där jag sover. Här. Jag befinner mig just nu i Venezuela. Jag är hemma hos en farmor som jag har fått kontakt med efter en väldigt lång tid. Hur har du det nu? Alltså, jag har inte hunnit tänka efter så mycket. Ja, men jag har det bra, jag har det dåligt. Som tur så kan jag säga att det har inte varit så illa som man kan ha trott. Jag känner att jag har någonstans kunnat landa i min nya verklighet. Har du på något sätt så här, tänkt liksom framåt? Jag tänker inte så mycket framåt faktiskt. Nu är jag liksom i agera-fasen. Nu måste jag liksom göra så gott det går, så gott jag kan för att kunna klara mig. Vad saknar du mest? Det är många saker som man saknar. Men skulle jag säga en sak så är det självklart min familj. Rutinen. När mamma kommer tillbaka från jobbet och jag hade också jobbat klart för dagen. Jag är hemma. Vi sitter och käkar middag. Vi snackar. Alltså, sådana enkla stunder. Det är någonting man saknar. När ni fick beslutet av att du skulle utvisas, varför släppte de inte allt och hela familjen hängde med dig? Alltså, som jag berättade så hade jag pratat med mina föräldrar och de hade sagt hade vi haft möjlighet så hade vi liksom åkt istället för dig. Så har de sagt till mig. Men samtidigt vi har ingen framtid i Venezuela. Det handlar inte bara om att jag inte har en framtid i Venezuela. Det handlar om att ingen i min familj har en framtid i Venezuela, tyvärr. Att de kommer hit, det är helt orealistiskt. Det skulle inte bidra med någonting. Det självklara för oss, det är att de sköter sitt liv så gott det går och stödjer mig från Sverige. Men hur ser din närmsta framtid ut nu? Jag måste först gå igenom olika delar i den här processen av att anpassa mig till min nya verklighet, överleva, ta mig vidare. Jag har nu lyckats hitta någon slags trygghet. Betyder inte att det kommer förekomma en massa utmaningar i framtiden för att klara mina mål och vara det jag vill vara. Men speciellt ekonomiskt. Så det som jag kommer försöka göra, det är att använda mina färdigheter när det gäller språk. Jag kan 3 språk, så spanska, engelska och svenska. Mitt mål just nu skulle vara att hitta ett online-jobb där jag kan använda de här färdigheterna och försörja mig ekonomiskt. Så det är någonting jag letar efter. Ja, men tack så jättemycket, Alejandro, för att du kunde ta dig tid att prata. Och vi hörs. Drömscenariot. Det är verkligen att... Nu. Yes. Kan vi få 2 minuter till? Jag höll på att svara sista frågan. Ja, om man kan få 2 minuter till man Vad skulle jag säga? Vad är drömscenariot? Drömscenariot? Om man fick drömma här och säga vad som helst, ja men absolut. Komma tillbaka, återförenas med sin familj. Livet är kort. Allting kan förändras. Så har du någonting som du vill göra så ska du verkligen satsa på det. Du ska inte slösa tid.